Kinesiska myndigheter gör en razzia på ett amerikanskt företagskontor i Peking och grep fem av dess lokalanställda. Det amerikanska due diligence-företaget Mins Group rapporterade händelsen den 23 mars. Sedan dess har företaget stängt sitt kontor i Peking. Företaget bekräftade också att de inte hade fått något förhandsbesked eller något rättsligt meddelande om ett fall mot det. Mint sa att företaget var redo att samarbeta med de kinesiska myndigheterna för att lösa alla missförstånd och att det viktigaste för företaget var säkerheten och välbefinnandet för sina kollegor i Kina. Alla de fem anställda som greps är kinesiska medborgare. Misstänkta brottslingar i Kina kan hållas fängslade i månader eller till och med år utan att åtalas eller få tillgång till juridisk representation. Kanadas två Michaels, till exempel Michael Kovrig och Spavor hölls fängslade i Kina i nästan tre år. Deras fall ses i stor del som en hem för gripandet av den kinesiska telekomjätten Huawei finanschef Meng Wanzhou. USAs utrikesdepartement har upprätthållit en nivå 3 omprövar resa för Kina och säger att den kinesiska regimen godtyckligt tillämpar lokala lagar och kan visa till risken för felaktiga frihetsberövanden. Peking håller tyst om händelsen. Enligt Minsk Groups webbplats har företaget specialiserat sig på bakgrundskontroller, faktainsamling och interna utredningar. Vanligtvis om bedrägerier, korruption eller anklagelser om felaktigt beteende på arbetsplatsen. Rassian sker samtidigt som Peking förbereder sig för att vara värd för det årliga China Development Forum. Det tre dagar långa evenemanget anses vara Kinas Davos. Det kommer mer än hundra utländska delegater. Analytiker pekar på tidpunkten för händelsen när USA arbetar för att stänga av Kina från avancerade mikrochips, förbjuda TikTok och kritisera den kinesiska ledaren Xi Jinping för hans band till Ryssland. Dessutom den taiwanesiska presidentens kommande USA-besök. De säger också att det sänder ett budskap. Kina vill ha USAs pengar och teknik men avvisar vederbörlig underrättelseverksamhet och utländsk information om sina företag.